Men då har jag faktiskt fått in vad nästa gäster är i studion. Malin Granroth och Olivia Skoglund. Och ni kan kanske börja med att berätta lite varför ni är här idag. Ja, kul att vara här. Vi är här för att vi precis har bokdebuterat med våra serieromaner. Mm. Och ni hade, din kom i mars och din nu i april. Ja, precis. Så de är väldigt, väldigt nya. Väldigt färska. Väldigt färska. Ja. Men du kanske kan börja, Malin, med att berätta lite vad din bok handlar om, som vi också har här på bordet, om det är någon som vill se. Här har vi Malins bok. Mm. Jag har gjort en självbiografisk serieroman som heter då En klump i magen. Och den handlar om min första graviditet. Mm. Så då får man följa med den här karaktären då, som är mig då, eller vad man ska säga. Från och med att hon får reda på att hon är gravid tills förlossningen. Så det är under hela graviditeten som den utspelar sig. Och så har jag jobbat mycket med att få in med frågor som rör förlossningsvården i Sverige. Mm. För det var mycket som jag funderade på under graviditeten, så kändes det viktigt att få med det i boken också. Mm. Och det är, och Olivia, din är också inne lite på temat vård. Ja, precis. Och ja, också självbiografisk. Ja. Precis, jag har gjort den här boken nästan i mål. Visa, ja. Där, den kommer, jag vet. Nästan i mål, en komisk transition som handlar om en tjej som heter Olivia, som är transtjej, som sitter och pratar med en psykolog. Hon är i processen och gör en könstransition, och den är väldigt självbiografisk. Den återberättar väldigt mycket mina tidiga år med att leva som trans och hur det är att gå igenom den processen och hur man blir bemött i vardagen och så. Men det är återberättat genom ett väldigt komiskt filter. Och de har väldigt bra balans mellan humor och det allvarliga. Det är ju någonting som är väldigt tydligt när man läser boken. Tack så mycket. Ja, det var väldigt viktigt att få med just det komiska. Jag tycker det bästa med att göra serier är att det ska vara roligt. Det känns som att det inte är klart förrän det är lite kul. Liksom. Mm. Är det något som du, alltså, en tanke du delar? Ja, jag tycker att det är roligt att få in liksom humor i serier. Och det har jag också försökt jobba mycket med i min bok. Att liksom både varva att det kan vara allvarligt och roligt. Och att det också blir intressant att kombinera de två aspekterna. För din bok är lite som ett kärleksbrev till förlossningsvården. Mm, jättefint. Ja, det är, men vad just där idag så har man ju, till exempel hör man att man inte får ha med sin partner på BB efter att man har fött barn och sånt. Hur känner för du i den här boken, så har du ju mycket känslor upp och ner och fram och tillbaka. Mm. Hur hade du känt om du hade... Ja, det känns ju som att det är extra påfrestande att föda barn under en pandemi än om det inte hade varit en pandemi, så är det ju helt klart. Och sen är ju förlossningsvården är ju i princip ständigt liksom i kris, och under en pandemi är det klart att det blir ännu värre. Så... Och vill ni veta mer om förlossningsvården, så läs Malins bok. Mm. Tänker att vi pluggar den här. Men det är ju så att ni skulle ha varit runt på en hel del samtal och signeringar här i landet, eller hur? Mm. Så allting har ju blivit inställt. Precis, eller uppskjutet till i höst. Så vi håller ju tummarna för att man får göra grejer i höst igen. Men jag till exempel skulle åka på en liten miniturné. Jag skulle haft boksläpp i Uppsala och sen varit med på en grupputställning i Stockholm till exempel. Och sen skulle vi båda varit med på Malmö seriefest som skulle ha varit nästa helg. Där vi skulle haft samtal och sålt böcker och så här i stan, som är ett ganska stort event. Det är liksom, på stadsbiblioteket. Precis, det är typ tusentals besökare på stadsbibliotek den helgen. Så det är bara några av de grejer vi har. Och den har skjutits upp
eller hur? Så att ja, det ska, om allting går rätt. Ja. Men det finns inget fast datum än. Men vi hoppas, vi håller tummarna för det. Men det är så att ni, för du har släppt in bok på förlaget Carthago, och du har släppt in på Galago. Väldigt härligt rim man kan göra utav dem. Men det är ju också så att era förlag, det är väldigt många som till exempel du, Olivia, som lever på det här. Ja, precis. Jag har ju ändå levt på frilansandet helt sen 9 år. Innan dess var jag ju student och frilansade, men nu är det liksom bara det. Och det gick ganska bra i början, för att det var liksom arvoden från bok och var med i tidningar och publiceringar och liksom kom ihop på något sätt. Men nu är det ju så, det man mest drar in pengar på en bok är ju författarsamtal eller workshops eller liksom att komma ut och prata om boken, och det är ju helt kört nu. Så det är ju mycket sånt som dels som jag blev bokad på, men så nu får jag ju ingen chans att bli bokad heller. Så en situation blir ju definitivt mer kritisk. Man inte ens kan säga, inget den här veckan, men nästa vecka kanske jag får med 2 bibblanbesök. Eller ett teckningsuppdrag eller någonting. Alltså det är så mycket sånt oförutsägbart, och nu kan man inte ens räkna med det liksom. Jag har själv sett på Galagos sociala medier att de söker, de vill ha fler prenumeranter, så att ni tecknare som har blivit av med en massa gig kan få lite betalt. Ja, Galago-tidningen som ges ut nu, förut gavs den ut 4 gånger per år, nu ges den ut 6 gånger per år. Det är ju en väldigt stor inkomstkälla för väldigt många tecknare. Både jag och Malin är ju regelbundet med där, med serier och bilder och så. Det kostar bara 30 kronor i månaden. Man brukar säga att det är som en halv öl, men nu får man inte gå ut och dricka öl. Så då borde man ha de där 30 kronorna över. Men det är ju, det är ju 2 öl från systemet. Det är det. Kan man ju säga. Ja, precis. Ja. Man får massa skoj istället. Ja, man får ju böcker också när man blir prenumerant. Precis. Så det är väldigt mycket för pengarna där. Och du, Malin, har också en lite, vad ska man säga, som ges ut varje månad, eller hur? Jag är också medlem i seriekollektivet Dotterbolaget. Det var det du tänkte på. Ja, men precis. Ja. Och Dotterbolaget är ett feministiskt seriekollektiv. Och i Dotterbolaget Malmö har vi ett samarbete med asylgruppen i Malmö. Som är att om man swishar pengar till asylgruppen i Malmös arbete för att hjälpa och stötta asylsökande och migranter, så prenumererar man samtidigt på exklusivt material från seriekollektivet Dotterbolaget. Och det utskicket kommer ut varannan månad. Så det kan man gå in och göra, och då kan man till exempelvis gå in på asylgruppen i Malmös hemsida, som är asylgruppenimalmo.nu tror jag. /dotterbolaget, så kan man ladda ner en autogiroblankett och fylla i och posta, så får man, stöttar man samtidigt deras viktiga arbete och får härligt seriekonst i brevlådan. För asylgruppen är ju också en verksamhet som har blivit väldigt drabbad under den här krisen. Absolut. Så extra viktigt att gå in och stötta så att de kan fortsätta sitt arbete även nu. Det är så på asylgruppens hemsida då? Ja. Helt enkelt. Så det är det vi säger till alla. Gå in på asylgruppens hemsida. Gå in på Galagos hemsida. Jag som själv är prenumerant på Galago kan säga att det är värt det. Men det är ju så att du har någonting ganska så roligt på gång här i veckan ändå, Malin. Ja, man kommer kunna se mer av mig och om min bok på SVTs kulturprogram som heter Sverige. Det kommer finnas tillgängligt på SVT Play på fredag. Och sen sänds det på tv på lördag. Så det kan man också kolla på. Ja, det jag tycker jag. Jag syns också i bakgrunden av det. Ja, men precis. Dubbel anledning att titta på det ju. Kom igen. Det är så att vi har ju bett om lite tittarfrågor här också. Jag tänkte att jag skulle ta några här. Kul.
Nu är det lite ovanligt att man sitter här i sändning med mobilen uppe. Det är ju inte något man gör jätteofta. Men en fråga är att ni jobbar från samma ateljé, frågetecken. Ja. Och det stämmer, eller hur? Det stämmer. Ja, vad är det för ateljé ni är på då? Vi sitter i en superhärlig källarlokal i Seved. Ja. Tillsammans med 9 andra kulturutövare. Ja. Majoriteten serietecknare, men också några författare. Mm. Men alla jobbar väl med litteratur på något sätt, är väl det genomgående. Mm, det är en som jobbar med radio också. Ja, just det. Mm. Det glömmer jag alltid bort. det heter frilanskontoret Leslie. Och jag vet inte varför det heter det. Från Leslie Tay. Aha, som är en hiphopartist från Seved. Just det. Så det var de som grundade det för ett gäng år sedan. Ja, för du har suttit där mycket längre än mig, så jag har bara accepterat det, men alltid undrat. Mm. För han är ju en artist från Malmö som verkligen har liksom lyckats stort också. Mm. Det är häftigt. Men då är följdfrågan här. Hur stor roll spelar det att ha en sån plats för processen? All roll, vill jag säga. Ja, för min del också superviktigt. Ja. Dels för att jag inte har plats hemma att liksom ha mina ritgrejer och sånt. Men också viktigt att typ kunna gå till jobbet, typ ha kollegor. Att det finns en miljö som man kan gå till som är liksom här är ens kreativa skapande. Ja, verkligen. Och träffa andra som också håller på med sitt kreativa skapande. Verkligen. Jag flyttade ju in nu i höstas. Så jag har väl suttit kanske 6-7 månader kanske. Och innan det så tänkte jag så här, men jag försökte förra sommaren försökte jag frilansa hemifrån, så jag byggde upp ett litet hemmakontor i vardagsrummet och så, men det bara gick inte. Jag bara satt och kollade på YouTube hela dagarna. Mm. Så jag skulle säga att det betyder allt för ens arbetsmoral att gå till en arbetsplats. Mm. Det är samma som nu, går jag fortfarande dit kanske 2 gånger i veckan trots coronan, för att jag bara behöver komma ut och jobba lite. Mm. Är det något ni så här har tänkt mycket över just i den här krisen? Att den här skillnaden mellan att sitta någonstans och att vara tvungen att sitta hemma? Ja. Ja. Jag har ju varit lite förkyld och så, isolerat mig hemma med mina 2 barn som är supervilda. Så då blir det ju mest att liksom vara förälder och sköta hand om ens hem och så vidare, och inte så mycket skapande när man... Det är faktiskt 2 lediga platser i vår ateljé, om någon vill flytta in. Kan ni DM'a mig eller Malin på Instagram? Gjort. Ateljé Leslie. Ateljé Leslie. Precis. Kostar mellan 600 och 700 i månaden. Ja, det är inte mycket. Nej, det är jättebilligt. Det är helt så väl. Precis. Hör av er till oliviaskoglund.serier, eller hur? Och Malin Granroth, bara i en följd på Instagram. Yes. Yes. Jag tänkte vi hade någon mer här. Och då är en av frågorna här, vad ska era nästa serieprojekt handla om? Det är spännande. Jag tänkte säga en sak som vet jag inte om det... Om jag får säga eller något, jag vet inte. Men jag har ett projekt som kommer att handla lite om historiska arbetarklasshändelser som har hänt, som jag ska jobba med under resten av året. Och sen vill jag också illustrera barnböcker, och så har jag också 2 andra serieromanidéer som jag kommer ta lite längre fram. Ja, jag har typ 1 kort och 1 långt projekt. Jag har ett kort projekt, en serie som ska bli kanske 10 sidor som jag tänkte trycka som fanzin. Som handlar om jag kommer ju från Gävle ursprungligen. Och därför var det en politisk skandal som döptes till Cheeseburger-gate. När jag gick i gymnasiet och Moderata ungdomsförbundet delade ut cheeseburgare på våran vegetariska dag i skolan. Som en sån demoaktig grej. Så det tänkte jag göra en serie om. Och sen långvarigt har jag också börjat skissa på idéer till nästa bok som kommer vara som en spirituell uppföljare till den här. Men det känns väldigt tidigt att prata om just nu.
Men det låter ju som otroligt spännande grejer ni har på gång. Verkligen. Jag ska säga, jag tror vi hade en sista fråga här. Vad är svårt, alternativt lätt, att, med att göra en självbiografi? Lätt är ju att historien redan finns. Mm. Man behöver inte hitta på så jävla mycket. Svårt för mig är också liksom vart man ska lägga gränsen typ, eller vad är intressant för andra. Jag kan tycka att någonting, för min bok handlar ju om när jag var gravid. Jag tyckte allting var superintressant och fantastiskt. Och att det kan vara svårt att liksom avgöra, är det superintressant och fantastiskt för mig bara för att det var jag som upplevde det, eller är det faktiskt superintressant och fantastiskt? Ja, precis. Det blir lite det. Man måste, det blir svårare att sålla vad är relevant och inte. För man bygger inte upp en helt ny story, utan man bara återberättar det som finns. Men jag tycker att det är lättare att berätta självbiografiskt än att göra fiktion. Det är som du säger, Malin, det är så här, historien finns ju redan där. Så det är bara att bearbeta den. Och det är ändå något man måste stå för att det har hänt i ens liv, typ. Det skulle vara mer skämmigt om man typ kommer på en helt fiktionell historia och den är jättesopig liksom. Då skulle jag skämmas mer om jag gjorde typ en sopig fantasybok eller något. Och då tänker jag säga att läs gärna de här böckerna. Jag har själv suttit och läst dem i helgen nu och tycker det är helt fantastiskt. Om inget annat så i Olivias bok så finns det väldigt rolig munskyddshumor som ju kanske är något av det aktuellaste som finns och hetaste som finns just nu.